Drömmen om ett liv i New York var den anledningen till att jag gick upp på morgonen under så många år. Men visst har du bott i New York också? På tal om så här drömmen om New York. Ja, och det var helt alltså, underbart. Känslan innan jag skulle flytta dit var att nu kommer jag bli den här tjejen som jag alltid har velat vara. Och jag kommer vara lycklig och jag kommer leva mitt liv. Och känna mig levande som jag inte hade gjort på så många år. Men det blev inte riktigt så. För det jag insåg ganska snabbt när jag var där att så här, min ångest och min depression, den sitter här inne. Den ligger liksom inte här i Sverige utan den följer med mig vart jag än går. Men jag fick ju insikten av att jag måste ta tag i mig själv. Alltså jag kan liksom bo i ett mansion i Karibien och liksom vara miljardär och ha en snygg man och må dåligt. För att mina sår är så djupt här inne. Man kan inte fly från sig själv och man ska leva med sig själv för resten av ens liv.